kapitel 20% från boken Pi 8. 1% kan skrivas som bråk genom att sätta nämnaren 100. För procenttecknet betyder 100-del. Där kan vi i sin tur skriva som decimaltal 0,01. Ettan där är ju hundradelspositionen. Vi har nu samma värde, bara skrivet i olika form. Vi har procentformen, 1% är procentform. En hundradel är bråkform. Och 0,01 är decimalform. Om vi på motsvarande sätt skriver 100%, så får vi bråkformen 100 hundradelar ifall vi vill hålla bråksträcket och nämna den 100 kvar. Och decimalformen blir 1. Det är viktigt att kunna ändra mellan bråk och decimal och procentform. Att ett halvt är 0,5 vet folk om i allmänhet och också att procentformen är 50%. Men också andra bråk är bra att kunna ändra om utan att behöva börja räkna. Decimalformen till de här bråken har vi haft precis nyss när vi har gått igenom bråkräkning. Så en fjärdedel är 0,25, en femtedel 0,2, en tiondel 0,1, en tjugondel 0,05. Och en 25-del 0,04. Procentformen av det här får vi att en fjärdedel är 25%. Och då ser vi att två första decimalerna blir precis procenten. Det är lite av en genväg. 0,2 hade bara en decimal. Men vi kan tänka oss en nolla efter den där tvåan. På motsvarande sätt blir 0,1 10%. När vi kommer till en tjugondel lönar det sig att tänka på att 20 gånger 5 blir 100. Och då får vi en sån här koppling mellan 5 och 20. En femtedel var 20%. På motsvarande sätt blir en tjugondel blir 5%. 25 och 4 har en liknande koppling. 4 gånger 25 blir 100. Så en fjärdedel är 25% och en 25-del är 4%. Nu ska vi rita ett schema över hur man ändrar mellan procentform, bråkform och decimalform. Kopplingen decimalbråk hade vi nyss när vi gick igenom bråkavsnittet. Från decimal till bråk var det att sätta nämnare 10 om det var en decimal, nämnare 100 om det var två decimaler, nämnare 1000 om det var tre decimaler och så vidare. Från bråk till decimal handlar det helt enkelt om division. Ett vågrätt streck som man har i bråk är helt enkelt ett annat sätt att anteckna division. Decimal till procent, multiplicera med 100, då får vi just de här två första decimalerna. De blir procentvärde. Och åt andra hållet från procent till decimal, motsatt räknesätt, dividera med 100. Procentsiffrorna blir två första decimaler. Från procent till bråk, kommer vi ihåg att procent betyder 100-del. Det är bara att sätta procentsiffrorna dividerat med 100. Bråk till procent är det besvärligaste. En del kan vi utan till, som de här som vi nyss gick igenom, en fjärdedel och en femtedel av de här. Ibland går det att göra nämnare 100 genom att förlänga eller förkorta. Men båda de här är helt undantagssituationer, specialfall. Det vanliga är att vi måste gå via decimal, det vill säga först dividera och sen multiplicera med 100. Så att vi får procent.